Mina damer och herrar, välkomna till Hacka Hacka, en Minecraft-nybörjarguide på svenska! Hej allihopa, välkomna tillbaka. Jag har lite nyheter, jag har lite bra nyheter och jag har en del dåliga nyheter. Ska vi börja med de dåliga, eller ska vi börja med de bra? Vi börjar med de dåliga tycker jag, för de är närmast. Vi kommer behöva hoppa framåt i den här serien ganska så drastiskt idag. Jag hade tänkt att vänta med detta avsnittet till långt, långt senare. Men det har blivit dags nu. Häng med här. Kommer ni ihåg alla goa bybor som vi har satt här inne? Som vi tradar med? Häng med. Hör ni hur det låter? Låter inte riktigt som bybor, va? Hej! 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 Alla! Alla! Som jag har satt in! Hej! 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 Alla dessa byborna jag har satt in här och som jag har jobbat fram har förvandlats till zombies. Varför har de gjort det då? Låt oss gå ut härifrån igen så vi slipper det här oväsendet så ska jag berätta. Jo, det är så här att jag AFK-ade lite borta vid kaktusfarmen, det vill säga jag satt i en låda ett par timmar för att få mer kaktus för att kunna levla upp. Och när jag gjorde det så har det ju givetvis blivit dag och sen har det blivit natt och så har det blivit dag och sen har det blivit natt. Och när det har blivit natt så har det kommit fiender givetvis. Och eftersom vi spelar på hard, alltså svårighetsgrad, så har de kommit här och så har de stått och bankat på de här dörrarna. De här sketna zombisarna utifrån. Tills dörren har gått sönder. Och sen har de gått in och ätit upp ansiktet på mina stackars bybor. Och förvandlat dem till zombies. Det händer i hard när man sätter dörren sådär. Stängt öppen. Stängt öppen. Men det finns ett trick man kan göra här. Kolla. Som jag nu har gjort och givetvis får slippa detta. Om vi tar bort dörren igen. Och så sätter vi den härifrån. Så. Nu är den stängd, fast öppen. Och så när vi stänger den, så öppnar vi den. Ja, ni förstår vad jag menar. Det är tvärtom. Det här kommer inte zombierna reagera på. Så jag har nu satt alla dörrar så för att slippa fler incidenter som de här. Vad ska vi nu göra då? Är det kört för våra stackars bybor? Kommer vi behöva göra oss av med dem och börja om från början? Nej. Vi kan kurera dem och göra dem tillbaka till bybor igen. Och eftersom vi har tradat med dem en gång så behåller de sin trade som de hade innan. Detta betyder att vi kommer också få billigare trades. För när man lagar dem, eller lagar dem, när man gör dem till människor igen så blir de jätteglada. Och då får vi bättre priser. Så de kommer sänka sina priser. Han killen där inne kommer ge mig billigare böcker helt enkelt. Hur gör man då det här? Jo, jag har samlat ihop allting i den här lådan. Vi kommer behöva mata dem med guldäpplen. Det vill säga äpplen som är omgivna i guld. Ganska dyrt. Vi kommer också behöva kasta en potion på dem. Och för att göra en potion så behöver man ett sånt här bryggställ eller brewing stand. Och så behöver vi göra en potion som heter Potion of Weakness. Jag gissar att det är typ svaghetspotion på svenska. Den brygger man med spindelögon, svampar och flaskor. Och socker också. Vi måste ha socker. Sådär, nu har vi socker i kistan. Perfect. Nästa grej vi behöver är givetvis vatten. Men jag tänker att vi tar med oss den och den. Nej! Nej! Vi saknar en jätteviktig ingrediens som gör att vi faktiskt inte kan göra detta. Vi behöver ta oss till helvetet i det här spelet, Nether, den dimensionen. Och där behöver vi fightas mot ett par brinnande eldstavar som heter blazes. Och när man dödar dem så får man blaze rods som i sin tur används som bränsle i det här bryggstället. Jaha, det gör att vi inte ska göra detta idag heller hörni. Låt mig stoppa tillbaka grejerna i kistan igen. Okej, ändrade planer. Då har jag goda nyheter att berätta om istället. Kolla här. Ser ni den stolpen som jag har satt där borta? Jordhögen. Den indikerar en spawner.
Jag sa ju att vi skulle hitta en spawner i det här avsnittet. Jag var ute och tände upp lite grottor här under oss för ett framtida projekt som kommer sen, där man inte vill ha en massa fiender under marken. Och i det så hittade jag en skelettspawner. Häng med så går vi och kollar på den. Super. Så jag har grävt en nedgång här nu, eller ja, jag grävde mig upp här just för att det skulle bli lite lättare att hitta den, för det är halvt omöjligt annars att springa igenom alla de grottorna. Nu ska vi se, jag tror att det var här borta. Här är det, titta. Aha. Så jag kom ifrån de här grottorna här borta och höll på att tända upp allting och så här, och då såg jag ju den här öppningen. Den var inte riktigt så här öppen, men den var lite öppen. Och så jag har hackat upp den och så har jag tänt här inne. Och det här, detta blocket är en spawner. Om jag skulle ta bort de här facklorna nu och sänka ljusnivån till under 7, då kommer det börja födas skelett här inne igen. Något jag inte är så sugen på för tillfället, så jag har tänt upp. Men ni ser, där inne snurrar ett litet skelett. Och är det mörkt så föds de i detta rummet. Jag har fortfarande inte tittat i de här skattkistorna, för att de tänkte att vi sparar med er. Jag kommer inte ihåg om man i den nya uppdateringen 1.17 får några speciella skatter här. Men ska vi ta en kik? Ole, dole, doff, kinke, lane, koff, koffe, lane, pinke, bane, ole, dole, doff. Det blir du. Åh, name tags. Här. Oh, melonfrön. Ja, vi tar alltihop. Så. De andra grejerna är kanske inte superspännande. Vad har vi här då? Sadel! Sadel är nice. En sadel behöver man för att kunna rida på hästar. Och hästar är ett nice transportmedel faktiskt. Så den tar vi. Den ska vi använda oss av. Vad fanns det mer? Melonfrön, ja, det hade vi redan en massa. Tack. Och så rödbetor, det har vi redan. Ja, det var inget jättebra loot här. Men hörni, nu ska vi göra någonting som jag faktiskt aldrig har gjort innan. Vi ska göra om denna spanen till en farm för XP och benmjöl givetvis. Så låt mig hämta lite grejer och förbereda, och så spelar vi in allt det här, så får ni se när vi bygger en skelettfarm. Nice! Okej hörni, vi är tillbaka vid vår gamla första lilla bas. Och som ni såg av den timelapsen så fick jag sluta gräva ganska snabbt runt vår skeleton spawner. Och det har att göra med att jag saknar en sorts sand som heter soul sand eller själsand. Och den finns i Nether. Och vad var det mer som fanns i Nether? Jo, där fanns ju, då finns ju de här blazes, den fienden som släpper blaze rods som jag behöver för att kunna hela alla mina bybor. Så jag har beslutat att vi ska dra till Nether snabbt nu. Vi kommer inte gå igenom jättemycket av Nether idag. Vi kommer bara ta en snabb titt i det. Och vi kommer åka dit för att försöka skaffa oss då soul sand, blaze rods. Vi ska försöka skaffa lite quartz som man behöver för att bygga lite redstone-grejer. Och om vi har tur så kanske vi kan få tag i lite blåa och röda träd. För de är ganska snygga också. Resten av Nether tar vi i ett annat avsnitt där vi utforskar det ordentligt. Okej? Men för att sticka till Nether så behöver man det här blocket som jag har i handen här. Det kallas för obsidian och är en väldigt hård sten. Som ni kanske ihåg att vi minade i början av den här säsongen. Och då ska man bygga en Netherportal. Och jag tänker att vi sätter en tillfällig Netherportal i det här rummet. 1, 2, 3 så och 2 där. Så har vi inte fyllt i hörnen, men det gör ingenting. Det viktigaste är att ni har den här 2x3 ytan så här. Det blir till vår Netherportal. Sen behöver man ha den här, det här verktyget som kallas för flint and steel, och det kan helt enkelt sätta eld på saker. Men om man tänder portalen, eller så klickar på det här blocket, eller det, eller så, då blir det så här istället. Nu kör ni hörni! Det enda ni behöver veta är att när man ska till Nether så ska man förutsätta att allt vill döda dig. Precis allt. Är ni redo? Det här var ju... det här är ju faktiskt mer eller mindre en perfekt spawn i Nether.
Jag sa ju att jag ville ha blåa träd. Här har vi blåa träd. Och det här är dessutom, skulle jag påstå, den bästa biomen, eller landskapet, i Nether. För här finns inte jättemycket farliga fiender. Här finns lite Endermen, och det enda vi ska egentligen göra med dem är att vi ska försöka undvika att titta på dem. Men vi kan plocka några sådana här svampar, för de här svamparna, de håller borta vissa andra fiender som finns i Nether. Så låt oss ta några av dem så här, och så tar vi och skördar lite sådana här träd så att vi kan växa nya sådana träd. Okej. Låt oss titta här nu då. Då ska vi se. Quartz, där har vi quartz. Det var inte så svårt att skaffa. Då ska vi bara ta oss upp här. Och så hoppas vi att vi inte får någon lava över oss. Quartz kan man med fördel hugga ner med sin fortune-hacka. För då får man mer quartz. Och får man mer quartz så kan man bygga fler redstone-prylar. Dessutom är quartz fantastiskt bra när det gäller att skaffa sig lite XP och levla upp. Vi har ju faktiskt hamnat helt fantastiskt här. Vad har vi där? Oh, titta! Där har vi ett netherfort, och där borta det guldiga som snurrar. Det är en blaze. Det är dit vi vill. Ja, vill och vill. Men det är dit vi ska. Där kom vi in i fortet. Då ska vi se. Då ska vi försöka ta oss ner i det här fortet på något sätt. Forten är ju extremt dödliga. Där borta har vi en. Ah, där sköt han mig. De ser mig på ganska långt håll. Okej, vi gör ett nytt försök. Nu ska vi bort och ha honom. Jag bara ta hand om den här stora geléklumpen här som också. Oh shit, pommes frites. Jag ser vad jag ser här framme. Ah. Oh, det här är så dödligt. Bort lite. Ah, det går jag. Okej. Först geléklumpen, sen tar vi de andra. Yes, där blev... Oh, han släppte en sån! Ska vi gå för den? Det ska vi definitivt göra. Han tappade en sån där blaze rod som vi vill ha. Ta den. Oh nej, jag har ett skelett bakom mig. Eller? Gör jag inte det? Nej, gjorde jag inte. Okej. Vi måste bli av med dem här. Nu ska vi se här då. Här har vi... Ah, kommer detta stoppa dem från att födas här nu? Det vet jag inte. Vi hoppas det. Perfekt hörni, här har vi hittat en ny spawner. En till. Åh, oh, nej, det gjorde det inte. Nej, där kom han. Haja, haja. Så. Au. Okej. Var hamnade jag nu? Det vi behöver hitta nu är lite soul sand också. Sen är vi ju färdiga. Perfekt. Var kan vi nu hitta sån där soul sand? Den brukar ju finnas långt nere liksom. Utan att dö nu. Där har vi soul sand. Det jag ska göra nu är det farligaste och dummaste man kan göra. Gör inte som jag. Jag är en Minecraft professional. Jag ska nu bygga en bro rätt över dit. Och jag kommer säkert trilla ner i lavan och dö på köpet eftersom vi har blazes här borta som skjuter på mig. Men vi gör ett försök hörni. Nu är vi här. Bra. Där har vi soul sand. Bra. Och en magma kub. Och kanske death from above. Vi skyndar oss ner här. Var är min spade? Där är min spade. Den här. Ingenting som dödar mig. Nej. Då tar vi och gräver lite här. Vi behöver inte jättemycket, men vi behöver några bitar. För att det här kommer vi kunna använda när vi bygger våra farmer, vet ni. Vi kan också odla bra grejer på dem sen. Men det tar vi ett senare avsnitt. Åh, där har vi vår lilla portal. Fantastiskt hörni. Vi åker hem igen så tar vi en titt på vad vi har skaffat oss. Hemma igen i tryggt förvar. Tack så mycket. Jag tror faktiskt att det här kan ha varit den bästa första Nether-besöket jag någonsin har gjort i en värld. Fick en bra spawn. Vi hittade nog allt som vi skulle ha, va? Vad sa vi nu? Vi skulle ha soul sand. Vi har hittat soul sand. Vi ville ha quartz. Vi har hittat quartz. Vi ville ha lite blåa träd. Där har vi blåa träd. Och vi ville ha blaze rods. Vi har allting, hörni.
nu kan vi ju fortsätta med allting som vi skulle göra. Och det första vi ska göra är att bygga färdigt den där skelettfarmen. Så vi kör vidare på timelapsen. Allihopa, välkomna tillbaka. Nu har jag hållit på att dona och pyssla och fixa lite här med min skelettfarm. Och jag har aldrig byggt en sån innan. Och lite av det här har jag byggt själv ifrån egen, ifrån minnet. Och sen fick jag ta lite hjälp ifrån YouTube-videos och sådär. Om ni vill bygga en egen skelettfarm så kommer jag länka till en bra instruktion i videon här, så att ni kan göra en egen. Okej? Okay? Nu ska vi se, jag har kommit så långt nu att jag är redo att testa den. Så det som sker är, om vi går in här och tittar, skelett kommer spana här inne och falla ner i vattnet. De kommer åka med vattnet ner i den luckan där. Och då kommer de transporteras upp för det här röret, hela vägen upp dit där ni såg mig bygga. Och sen kommer de falla ner i det hålet där, hela vägen ner ovanpå den hoppern. Och när de landar där, då kommer de mer eller mindre bara vara ett slag ifrån döden, så att säga. Så då går jag fram här och så boom, svingar jag till dem så. Så ska de dö där. Och när de gör det, då kommer alla deras ben och grejer och sånt trilla ner i hoppen och in i kistan här. Så. Så det jag tänkte vi ska testa nu, det är ju helt enkelt att se om den här farmen funkar. Vilket innebär att nu behöver vi ta oss in här och... ja, vi behöver släcka alla facklorna och det är ju rent av livsfarligt. Så frågan är, vi hoppar ner så ska vi se här hur vi ska göra nu. Så tar vi resten här. Där. Nej, vi glömde. Ah! Vamos! Vi glömde den där och den där. Nu är vi redo att ta oss ut. Nej! Dumma skelett! Sluta! Jag vill inte dö här inne. Så. Det var det. Ska vi ta den. Den och den. Och sen ska vi hacka bort dem här. Så och så. Det var det. Och nu kan vi stänga. Nu har jag använt sånt här tinted glass. Ni vet, som man kan se igenom. Vi ser lite grann där. Men man kan inte. Den släpper inte in något ljus. Så där inne är becksvart. Nu bör det ju då komma skelett som... Vi borde se skelett åka upp här snart, tycker jag. Vi ser. Oh! Där åkte den. Perfekt. Och sen så kommer väl den ner här snart då, förhoppningsvis. Där kom den! Ja, det är ju perfekt. Ska vi testa? Ah, fantastiskt. Och allting hamnar i loddan här. Oj, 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 gött. Det här är min första skelettfarm någonsin. Shit! Så, jag ska ställa mig här nu och göra ett litet test. Kanske 10 minuter eller något sånt. Och se hur mycket levels vi får. Framförallt ska jag se vad vi får i form av ben och sådär. För levels är beroende av hur högt upp vi är i level. Men, det är ju glatt i alla fall att se att farmen funkar. När vi väl har sett att den funkar, nästa steg sen är att dekorera det här rummet. För här ser ju ut som en ren katastrof, hörni. Jag ska göra lite lättare in- och utväg också och sådär. Vi tar en titt om ett litet tag igen nu, okej? Och där har det gått 10 minuter, så nu tar vi inte och döda något mer. Ska vi se, jag har lite grejer här som har fastnat på mig som jag har fått. Så någonting va, och så lite fler pilar där. Men jaha, vad har vi fått här då? Vi har fått, titta, 3 stacks och 11 ben extra och en förbannad massa pilbågar och lite rustningar och grejer. Det var inte illa pinkat, kan jag inte påstå. Och mycket pilar, inte för att vi behöver en massa pilar, för vi har ju oändlighet eller infinity på vår kära pilbåge. Så att, och så några levels och plus att jag har helat upp min yxa så den inte är sönder. Så det var väl ändå en rätt så skaplig farm. Det jag har sett är att ibland fastnar lite XP i tratten här, så att därför gjorde jag den här luckan så att jag också kan liksom snabbt ta mig in och swoopa upp den. Hörrni,
Det här tyckte jag var roligt. Jag är jättenöjd. Det jag ska göra nu är att jag ska ta och snygga till här inne och göra det lite mer effektivt. Och så tar vi och rappar upp det här avsnittet när jag är färdig med det. Så vi ses alldeles strax. Hej då. Okej hörni, välkomna tillbaka. Nu har jag byggt upp ett litet hus som ni kan se här borta. Jag har inte gjort något speciellt, men jag har försökt göra en bättre in- och utgång till skelettfarmen än vad vi hittade innan. Och jag har försökt få det liksom att passa in lite här i vårt tema. Så vi klättrar väl över och tittar direkt. Så här tänkte jag mig då att det här är någon sorts liten skogshydda. Vi får plantera lite mer skog, men jag hade mer skog här runt omkring innan i alla fall. Så den får vi föra tillbaka. Och sen så tänker jag också att vi ska bygga en bro över den här lilla dalen som går kanske där bort från någonstans och hit. Så att man inte behöver klättra ner upp varje gång man vill hit. Men i alla fall, sen när man kommer hit så har vi ju då den lilla dörren in här. Och så har jag försökt att inreda det. Okej. Så. Har jag försökt inreda det här med en liten spis där man kan tillaga sin lilla mat, en stol där man kan sitta och vila och så, kista där vi kan förvara lite grejer. Sen här uppe har jag gjort ett litet sovloft helt enkelt, så man kan sova när man är ute och äventyrar eller om man har huggit ner många skelett och behöver vila och så. Så har vi en liten trappa upp här med lite mer förvaring och en arbetsbänk. Vill man sen ner till skelettfarmen så har vi en lucka där. Och i den luckan så har jag grävt ett hål hela vägen ner och satt en hink med vatten. För om du hoppar så långt ner utan en hink med vatten så kan du dö. Men har du en hink med vatten där nere, eller landar du i vatten, då överlever du. Och här har jag gjort en liten hiss upp, den ska jag visa mer om sen. Men låt oss sticka ner och kolla. Tjoho! Här har vi det. Detta är vår skelettfarm så som jag har lagt upp den nu. Här är hissen upp, den tar vi som det sista. Jag har märkt en sak och det är att ibland så ballar den här skelettfarmen ur och så börjar det födas. Åh, titta! En axolotl har vi där inne. Det är inte så farligt för axolotls lyser inte, men ibland så kommer det in glow squids. Och då tyckte jag det tog extra lång tid för skeletten att födas där inne. Men i alla fall, enkelt. Den här mattan täcker bara upp våra hoppers som jag hade för att samla upp allt skräp vi får ifrån farmen. De här mattorna täcker upp lite lampor helt enkelt. Jag kan ta fram min meny. Som ni ser här nere i min meny så har jag 61 levels. Och det har jag därför att jag spenderade ganska mycket tid med att bygga här. För jag kom inte på hur jag ville bygga. Så jag fick helt enkelt testa mig fram och riva och bygga och sådär. Och under den tiden så dödade ju jag en massa skelett. Och då har jag ju också fått en vansinnig massa levels här. Farmen funkar fint. Allting som faller från skeletten ner i den kistan. Oj, det var fortfarande lite XP som fastnar bakom där. Går via hoppers här, antingen ner i dessa kistorna där vi får alla ben och alla pilar. För det var väl det jag tänkte kunde vara värdefullt att spara. Det går nämligen att stapla mycket. Det jag inte vill spara, det går längre bort här. Och så har jag en liten soptunna här nere kan man säga. Så att det är en dispenser som skjuter ut det i lava. Så att grejerna bränns och försvinner. Så jag inte behöver ta hand om dem helt enkelt. En sista grej hörni. Kolla de här plantorna. Åh, oh, det är så nice. Det här kallas för drip leaf. Och i detta fallet då liten drip leaf. Eller small drip leaf. Det är en av de nya växterna i spelet och den kan man bara få ifrån den vandrande försäljaren. Och han kom här ovanför när jag höll på att bygga och hade dem äntligen till försäljning, så jag köpte alla han hade. Och de kan man sedan odla upp till någonting helt annat som man kan hoppa på och så här. Skitcoola. Vi tar en större titt på dem en annan gång. I alla fall, så här ser det ut. Man kan stå och titta in på vår spawner här för att se när vi får nya skelett. Borde komma snart va? Så man kan knuffa in den stackaren. Där kom nya skelett. Och så går han upp i bubbelhissen och så trillar han ner på andra sidan. Och så hugger jag honom här. Okej. Det var vår skelettfarm. Den kommer nog vara väldigt användbar. Nu testar vi hissen upp. Och så var vi uppe i vår lilla stuga igen. Hur den funkar kan vi också gå igenom i ett annat avsnitt där vi tar lite mer tekniska detaljer. Men hörni,
Det där tror jag faktiskt får räcka för dagens avsnitt. Vi har ändå gjort en hel del här med att bygga skelettfarm, testa den, vi har byggt det här lilla huset och så. I nästa avsnitt så tänkte jag att vi ska ta hand om alla våra stackars bybor där borta som har blivit zombies. Vi ska hela dem, vi ska brygga lite potions och sådär och göra dem till bybor igen så att vi kan trada med dem. För nu har jag så mycket levels så de vill jag använda till att sätta på bra magier på mina vapen och utrustningar och sånt. Och sen efter det ska vi utforska Nether på riktigt. Okej? Men det blir om några avsnitt. Så tack så mycket för idag. Ha det superbra hörni. Vi hörs och ses snart igen. Hejdå! Hejdå! Hejdå!